Fantastiskt med härlig sång och vittnesbörd om vad Gud gör mitt i vardagen i människors liv. Vi tror på en fantastisk Gud, en god Gud, en kärleksfull Gud som vill ha med oss var och en att göra. Och ingenting är för smått, ingenting är för stort för honom. Och det är fantastiskt. Jag vill också passa på att säga till er alla som, som lyssnar nu, eller kommer se det här senare, ett verkligen ett stort, säger man så? Stort gott nytt år. Och kul att ni är med oss den här söndag förmiddagen Första gudstjänsten på det nya året. Som vi hoppas ska bli ett bättre år än det år som har gått. Vem är din Gud? Det är en fråga jag vill ställa till dig här idag. Vem är din Gud? Och Du kanske säger såhär, men då, Simon? Jag är ju kristen. Det vet du väl, att det är samma Gud som du tror på. Eller så kanske du tänker, nej, men jag är ateist. Jag har inga gudar alls. Jag tror inte på någon gud. Men jag vill faktiskt säga så här att jag tror att alla människor tillber någonting. Alla människor tillber någon eller något. Det som man sätter högst. I livet. Det som man älskar över allt annat. Vi kommer inte bort från att det finns någon högsta princip. Det finns någonting som står överst i våra liv, i våra prioriteringar. Någonting som styr värderingar, livsinriktning och så vidare. Eller kanske det som vi förtröstar på mest av allt. Innan jag läser några bibelord så skulle jag faktiskt vilja läsa någonting som Martin Luther har skrivit i sin katekes. Han skriver om de tio budorden, om det första budet som är du ska inte ha några andra gudar vid sidan av mig. Så skriver Han så här Din Gud kallas den eller det som du förväntar dig allt gott av och som du tar din tillflykt till när du är i nöd. Att ha en Gud är alltså inget annat än att av hjärtat förtrösta och tro på den eller det som man sätter högst i tillvaron. Om du förtröstar på någonting som är falskt och orätt, så handlar det inte om den rätte guden. Vår tro och vår Gud hör nämligen samman. Det som du fäster ditt hjärta vid och som du förlitar dig på är, menar jag, i verkligheten din Gud. Därför är innebörden av detta bud att det krävs en rätt tro och en hjärtats tillförsikt som gäller den enda rätteguden. Dessutom betyder det att du bara ska hålla dig till honom. Budet vill framförallt säga följande. Se till att jag ensam får vara din Gud och sök inte efter någon annan. Om du behöver något gott så vänta dig det av mig och sök det hos mig. När Närhelst någon olycka drabbar dig eller du lider nöd så ta din tillflykt till mig och håll dig till mig. Jag vill ge dig allt du behöver och vill hjälpa dig ur all nöd. Låt bara inte ditt hjärta fästa sig vid eller söka trygghet hos någon annan. Det som är vår Gud det är det vi sätter högst. Det vi förtröstar på. Det vi söker vår tillflykt hos. Det vi älskar. Och det vi tjänar. Antingen så tjänar vi det utav fruktan eller för att vi älskar det. När jag vaknade upp igår så hade jag två bibelord i huvudet inför den här predikan. Det första är från första Johannesbrevet 5. Och 21, den sista versen i hela första Johannesbrevet. Då skriver Johannes så här, Kära barn. Var på er vakt mot avgudarna. Det här skriver han till kristna människor. Var på er vakt mot avgudarna. Och sen vill jag läsa från andra moseboken 20, de första verserna. Som är alltså är inledningen på de tio budorden. Och då står det så här. Och Gud talade alla dessa ord. Jag är Herren din Gud som har fört dig upp. Fört dig ut ur Egyptens land. Ur träldomshuset. Du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Du ska inte göra dig någon bildstod eller avbild av det som är uppe i himlen eller nere på jorden eller i vattnet under jorden. Du ska inte tillbe dem eller tjäna dem. För jag, Herren din Gud, är en nitisk Gud. Jag vill säga några saker kring det här. För det första att vi förstår vikten av att inte göra oss eller ha några andra gudar än den levande guden i våra liv. Vi kanske tänker så här, ja men jag tillber, ju inte någon, jag tillber ju inte Buddha eller Allah. Eller jag tror inte på guden Bonga-Bonga i någon djungel någonstans. Eh, nej men, en avgud kan vara någonting annat. Precis som jag läst, det jag sätter högst, det jag förtröstar på. Det är så otroligt lätt att vi gör saker som inte ska tillbes till föremål för vår tillbedjan och vår kärlek. Och att det får styra våra liv. Den klassiska, tänkte jag säga, oheliga treenigheten är ju pengar, sex och makt. Saker som väldigt lätt kan bli avgudar i våra liv. På olika sätt. Makt i relation till andra. Makt i ett företag. Sex. Lusta. Sex är ju inte fel i sig. Gud har skapat det. Men det kan väldigt, väldigt lätt missbrukas. Och det kan bli en avgud. Någonting som vi tillber och liksom lever för. Och ofta leder det också till trasighet i relationer. När det sexuella får vara så att säga det högsta före personen själv eller den trogna kärleken. Eller pengar. Kärleken till pengar är en rot till allt ont, skriver Paulus. Och Jesus talar väldigt skarpa ord och varningar till människor som vill vara rika. Eller som är rika. Det är inte fel i sig att vara rik. Man kan ju ge överflöd också om man har tillgångar. Men det finns väldigt stora frestelser. Det finns väldigt stora faror. Och det här kan lätt bli avgudar i våra liv. Men jag skulle också vilja säga att i våra tider kanske politik har blivit en avgud. Politiken har tagit religionens plats väldigt mycket i det offentliga samtalet. Och man möter människor idag som är så engagerade och uppeldade över sina politiska åsikter så att i praktiken har det blivit deras religion, deras Gud. Och det här ser vi. För att ta ett exempel som är väldigt uppenbart. Om vi tittar på det amerikanska valet som nyss har varit. Så finns det en grupp av människor som tänker att Donald Trump, han var djävulen själv. Och andra människor tror att han var Messias, en frälsare. Det är som att vi tänker på politiker ibland i religiösa termer. Och vi tappar liksom omdömesförmågan och ser saker svartvitt. Eller vi hämnar i olika läger. och så hamnar i konflikt med varandra därför att vi har olika politiska åsikter. Det blir en polarisering. I, i vakuumet av den sanne guden så smyger sådana här saker in och tar hans plats. En annan avgud som jag tror är väldigt vanlig idag är underhållning. Sociala medier. Att sitta sju timmar på Youtube och tänka att ah, jag ska, egentligen ska jag göra någonting annat nu. Jag kanske ska göra läxan eller jag ska jobba. Men jag ska bara titta på det där lilla klippet. Det tar ju bara fem minuter. Och så sen sju timmar senare så har man slösat bort hela dagen till exempel. Kanske överdriver med sju timmar. Men ni förstår vad jag menar. Det finns en massa saker som kan bli avgudar i våra liv. Men när vi tillber någonting annat än Gud med våra liv så leder det alltid fel. Det är roten till allt det som Bibeln kallar för synd, nämligen att missa målet, att missa meningen med livet. Det gör, skapar en tomhet i oss. Och det är faktiskt så att det förminskar oss som människor. I Romarbrevet 1 så talar Paulus om det här att när vi, in, när vi slutar tillbe skaparen och istället bara tillbe det skapade. så... Utlämnas vi åt våra lägre drifter kan man säga. Vi förminskas som människor. Vi är skapade att vara Guds avbilder, att reflektera honom. Men när vi tillber andra saker. För det är nämligen så att vi blir vad vi tillber. Vi blir som det vi tillber och det vi älskar. Och det kommer förminska oss som människor. Och jag upplevde igår att Gud sa till mig nu är det dags att avsätta avgudarna i våra liv. och Det här gäller dig som är kristen, mig som är kristen och oss alla. Inför det nya året. Men det viktigaste i det här det är ju ändå att fokusera på honom som är värd vår tillbedjan. Han som är Gud på riktigt. Han som det inte finns några faror i att tillbe. Han som inte förminskar oss utan som gör oss mer till sanna människor. Den levande Guden. Bibelns Gud. Den Gud som uppenbarar sig i Jesus Kristus. Han är den ende som är värd att tillbedjas, dyrkas och äras på det här sättet. Han är fantastisk på alla sätt. Och när jag skulle förbereda det här så kom jag inte på vad ska jag ta för superlativ? vad ska jag ta för stort ord? Därför att Vad jag än väljer så blir det fjuttigt i förhållande till vem Gud faktiskt är. Hans närvaro är det bästa som finns. Om du inte har fått uppleva det så ber jag att du ska få uppleva det. Hans närvaro. Hans ljuvliga närvaro. Han är ursprunget till all skönhet. All skönhet som du ser i världen, i ett konstverk, i musik eller vart den är, i en annan människa. All sann, äkta skönhet är en reflektion av Gud själv. Han är ursprunget till all godhet, all kärlek, all sann helighet. Alltså Allt som är värt att beundra. Allt som är värt att efterlikna. Han är ursprunget till All sann rättvisa. Gud är allt gott i sig själv. Han är, han inte bara har, han är allt gott i sig själv. I sin egen person. Jag lyssnade på ett vittnesbörd häromdagen av en tjej som heter Jackie Hill Perry. En amerikanska som har ett starkt vittnesbörd om hur hon har gått från ett liv i Kan man säga sexuell lössläppthet och blivit förvandlad av Gud. Och Hon berättar så här att det är ju helt rätt säger hon att Gud är helig, att jag är en syndare, att jag var på väg till helvetet, att jag behöver omvända mig. Hon säger allt det där är sant. Men jag hade önskat att jag hade fått höra ännu mer om Guds skönhet, om Jesu skönhet. Därför att nu när jag har blivit förälskad och nu parafraserar lite vad hon säger, men nu när jag har fått möta honom så vill jag ju inte ha det där andra livet. Därför att han är så mycket bättre. Det är inte svårt att säga nej till det där. Det är inte svårt att säga nej till synden när jag har blicken fäst på någon som älskar mig så oerhört mycket. Jag roade mig lite här på morgonen och letade bibelord. och Då hittade jag i slutet, i bak Liksom registersdelen kan man säga, eller avslutningsdelen i Svenska folkbibeln. Då har de listat lite så här Guds egenskaper utifrån en massa bibelord. Tänk bara att jag läsa igenom lite grann av de här. Så att du får lite smak för vilken Gud är jag pratar om? Jo, han är allseende. Han ser allt. Han ser dig. Han är allsmäktig. Han har all makt. Han är alltings Herre. Han är allvetande och allvis. Han är barmhärtig. Han är en domare, en rättvis domare. Han är evig. Han är en far. Den bästa pappa som finns. Han är fullkomlig. Han är förlåtande. Han är förnyande. Han förutser framtiden. Han är givmild, glad, god. Ni hör att det kommer i alfabetisk ordning. Han är helig. Härlig, kärleksfull, livgivande, ljuvlig moderlig, nitisk, oberoende och oföränderlig. Han är opartisk, han gör inte skillnad på människor. Han är outransaklig, han är ransakande och rättfärdig. Han är sann, han är suverän, han är trofast han är tröstande, han är tålmodig. Han är vred över det som är orätt. Han är en vägledare och guide. Han är välsignande och han är överallt närvarande. Det här är bara några av de egenskaper som lyfts fram utifrån vad Bibeln säger om vem Gud är. Visst låter det fantastiskt? Visst är han fantastisk? Och när vi går vidare till Jesus som är Enligt Bibeln, Guds avbild. Den som uppenbara Gud, Fadern för oss. människor. Den osynliga Gudens synliga avbild. Jag ska inte ta allt där, men jag vill bara läsa några saker. Han är alfa, omega, begynnelsen och änden. Han är den gode herden, den högste son, den klara morgonstjärnan. Den rättfärdige, den skönaste bland människors barn. Den utvalde, den välsignades son, den älskade. Han är det eviga livet, det sanna ljuset, det trovärdiga vittnet. Han är domare över levande och döda, han är fridsförste och frälsare. Han är församlingens huvud, Han är försoningen för våra synder och förstfödd före allt skapat. Han är Guds avbild, han är Guds helige, Guds kraft, Guds Messias Guds ord, Guds vishet och så vidare. Han är den som var död och har fått liv igen. Han är herrarnas herre och kungarnas kung. Han är Herren, vår rättfärdighet. Han är en hjälte. Härlighetens herre. Härskaren över jordens kungar. Han är Immanuel, vilket betyder Gud med oss. Han är källan till evig frälsning. Han är lammet som blev slaktat och lejonet av Judas stam. Han är livets bröd. Mäktig Gud. Mästare, rådgivare, rättfärdighetens sol, sanningen, vägen. En soluppgång från höjden. Han är trofast och sand. Han är trons upphovsman och fullkomnare. Han är uppståndelsen och livet. Han är våra själars herde och vårdare. Vårt hopp. Världens frälsare, världens ljus och överstepräst. Det här är bara några av de saker som Bibeln säger om Gud och om Jesus. När vi läser Bibeln så ser vi att tillbedjan riktas till Gud, Fader, Son och heliga Ande. Av en massa olika skäl. Men det finns två som sticker ut lite extra kan man säga. Två anledningar att prisa och ära Gud. Som återkommer. Och det första är att Gud är vår skapare. Allt annat är skapat men Gud är skaparen. Han är ursprunget. Utan honom skulle jag inte finnas, du inte finnas, ingenting finnas. Därför är han värd att tillbedjas. Det andra är att han är vår frälsare. Den som räddar och befriar oss. Och Bibeln säger att han är den ende som kan rädda. Den enda frälsaren. Det finns inte räddning någon annanstans. Det finns ingenting annat på vilket vi kan förtrösta, där det finns sann räddning. Det finns bara i Gud. Och jag skulle kunna fortsätta, fortsätta, fortsätta. Men min poäng är, varför sätta saker högre än någon som är så fantastisk? Någon som är så värd att äras och älskas av hela vårt hjärta, hela vår själ, hela vår kraft, hela vårt förstånd. Gud är stor och mäktig. Och jag vill avsluta med en liten illustration. Därför att jag tror också att det är viktigt att vi inte gör Gud själv till en avgud. Vad menar jag med det? Jo, att vi inte gör Gud och använder namnet Jesus och Gud eller vad vi gör. Och så har vi vår egen bild av vem han är. Alltså, vi gör honom till någon annan än han faktiskt själv säger att han är. En Gud som passar mig. Ett väldigt vanligt sätt är att förminska Gud. Vi kan ju inte förminska Gud, men vi kan förminska honom i våra tankar. Vi kan förminska honom, hans inflytande i våra liv. En Gud som vi kanske har i fickan och plockar fram på söndagarna, eller vissa speciella andliga tillfällen. eller så. Men vet du vad? Bibeln talar inte speciellt mycket om vad vi ska göra på söndag. Den talar väldigt mycket om vardagslivet. Den talar väldigt mycket om en Gud som är med i alla livets skiften. Ständigt och jämt. Och jag tror faktiskt att Gud i många, på många sätt kanske är mer intresserad av ditt liv på måndag än han är på söndag klockan 11. Han vill vara med i allt. Jag vill visa det här. Jag tror att vi människor ofta tenderar att se på livet på följande sätt. Vi har liksom olika burkar här. Jag tar fram några i lite olika former. Här har vi olika burkar. Och så tänker vi att eh, allt det här ska in i livet. Här har vi jobbburken. Ja, men Vi schemalägger den där. Och så här har vi fritidsburken. Den är lite mindre men ändå viktig. Och så Sen har vi olika saker som ska passa in i våra liv. Så här. Och så sist har vi också gudburken. Och där ska vi försöka pressa in liksom bön, och bibelläsning och kyrkan och det som har med Gud att göra. Och så ska vi försöka få ihop allt det här i livet. Och det som ofta sker, det är att när någonting annat behöver ta mer plats. Vi blir stressade på jobbet eller någonting sånt där. Då tenderar vi att förminska Gudburken. Då får han liksom lite mindre tid. Men jag tror att det här är helt fel sätt, helt fel perspektiv att se på livet med Gud. Gud är inte en burk som du ska passa in i ditt liv. Utan Jag skulle snarare vilja säga så här. Tänk på Gud som en säck. Och nu ska jag egentligen vilja ha en mycket större säck. Men den här får representera Gud. Han som håller hela världen och allting i sin hand. Tänk istället på Gud som en säck. Och alla andra saker i livet ska in i Gud. Låt Gud vara med i allt. Låt Gud genomsyra allt. Låt Gud vara den som tänkte säga, knyter ihop säcken. Den som finns med där. Därför att Gud är så stor så vi kan inte passa in honom i våra liv utan att förminska honom. Vi måste passa in i honom. Räkna med honom på alla dina vägar. Och Det vill jag skicka med dig nu inför det här nya året. Räkna med Gud på alla dina vägar. Tänk på att Gud som är värd att tillbe och älska över allt annat. Han är så stor. Han vill vara med i allt. Och om det finns avgudar i ditt eller mitt liv. Låt oss då i starten av det här året ta och avsätta dem. Amen. Vi ska ta och be. Jag vill bara skicka med dig det att det är ju ditt och mitt eget val. Vem vill vi tillbe? Vem vill vi tjäna? Och jag skulle vilja ge dig rådet. Låt han som är Gud vara Gud. Låt han som älskar dig så mycket få älska dig så att du också kan älska honom tillbaka. Överallt. Herre, nu tackar jag dig för din nåd, din kärlek, din storhet. Jag tackar dig för att du vill möta var och en av oss, vart vi än finns just nu. Tack för att du är med oss var och en, där vi finns. Tack för att du vill uppenbara mer och mer av dig själv för oss. Mer och mer av vem du är, mer och mer av din storhet, din godhet, din kärlek. Mer och mer av din helighet, och rättfärdighet och rättvisa. Mer och mer av din barmhärtighet och nåd. Mer och mer av allt och Du ser vad var och en av oss behöver. Vissa kanske behöver dig just nu som all andra kanske behöver dig som fridsförste. Någon annan kanske behöver dig som frälsare. Därför att man behöver förlåtelse. Man behöver upprättelse. Någon kanske behöver dig som befriare. Som bryter bojor, som bryter ok, som bryter band, som har lagts på dig. Någon kanske bara behöver påminnas om att du alltid är där. Att du är Herren den alltid och överallt närvarande. Jag tackar dig för att du är du. Och jag tackar dig för att vi får tillbe dig. Vi får prisa dig. Vi får ära dig. Och jag ber i Jesu namn att alla avgudar i våra liv ska avsättas. När vi upphöjer människor, oss själva, pengar, sex, makt, vad den är till, någon, till en plats där det, som den inte ska ha. Jag ber att det ska få avsättas och att vi ska få fatta beslut i början av det här året att det är dig vi vill tjäna. Det är dig vi vill älska. Det är dig vi vill följa. Det är du som ska få styra, våra livsprincipen i våra liv. I Jesu namn. Amen. Och är det så att du vill ha kontakt med oss så har du adressen här nere. Om det är så att du vill lära känna Jesus, tveka inte att skriva till oss. Om det är så att du har frågor om Bibeln eller andra saker, kontakta oss på den här adressen. Och Gud välsigne dig.